kväll. Konkurserna fortsätter att öka i hela landet och värst är det på Gotland. Hittills i år så har 38 företag gått i konkurs jämfört med 22 året före. Det är en ökning med 79%. Konkurshotet vilar nu också tungt på de fem A-presstidningar som övertogs av Länsförlaget i Stockholm för ett år sedan. Där finns bland annat Folkbladet i Norrköping, det Östgöten i Linköping och Folket i Eskilstuna. Pressstödsnämnden som har delat ut miljoner i bidrag till företagen är nu försiktigare. Man tänker ge sitt stöd för en månad i taget istället för halvårsvis. Roland Selinder var vd för Folket och Örebro-Kuriren fram till i förra veckan. Då tog plötsligt Länsförlaget i Stockholm som köpte de fem A-presstidningarna för ett år sedan över all ekonomisk kontroll. Men Selinder anser sig inte ha fått sparken. Nej, det tolkar jag inte som. Jag har fortfarande förtroende både från ägarna och framförallt från personalen. Och jag tänker fortsätta med att driva tidningarna och sköta den dagliga driften på dem. Förändringarna innebär bland annat att tidningarna inte längre har kontroll över de 22 miljoner kronor i pressstöd som betalades ut i juni. Ägarna markerar att det stundar hårda tider för koncernen vars ekonomi hänger på gärdsgården just nu. Det betyder väl att vi inte har full vinst på alla ställen, nej. Det var ett understatement. Det var ett understatement, ja. De anställda på dagstidningarna är oroliga för att pressstödet för första halvåret nu ska pumpas in i Länsförlagets övriga verksamhet, bland annat tryckerier och reklamblad. Något som är fullt möjligt enligt pressstödsnämnden i Stockholm. Där delar man av allt att döma de anställdas farhågor inför framtiden. Från och med nu betalas driftsbidragen till förlagets tidningar ut månadsvis. En åtgärd som man bara tar till när man befarar att utgivningen kan upphöra under året. Hur många av de här tidningarna tror du finns kvar om ett år? Det vill jag inte spekulera i. Vilka företag är det som ligger mest illa till just för tillfället? Ja, vi har den största svackan i annonssidan på Örebro-Kuriren och Karlskoga-Kuriren. Och de har det kämpigast just nu. Kommer konjunkturerna tillbaka inom kort här, då tror jag också att vi kan klara upp de tidningarna. Annars så blir det nog svårt där. IFK Norrköping fick idag sina motståndare utsedda i första omgången av UEFA-kuppen. Det blir vårens finalister Torino från Italien som möter Norrköping på hemmaplanen här. Matchen spelas i slutet av september. Försvaret skär ner på den obligatoriska värnplikten och sparar pengar. Men den frivilliga verksamheten, den expanderar. Den här veckan så lär sig ungdomar och lottor att kriga på det nedläggningsdrabbade F13 i Norrköping. Är det våran väg i Sverige då? Liksom? Ja. Och så nästa läge. Det är hans ruta som han har tittat. Ludvig Olof Frudo. Vad är det du har för uppgifter här idag? Ja, vi rullar ju schemat då. Kom. Just nu håller jag på att fylla i massa markeringar på lägeskartan. Vad är det markeringar för? Ja, olika förband och fartyg, korvetter och fregatter och sånt. Varför gör du det här? Att göra en insats för Sverige och veta vad jag ska göra när det blir krig, om det blir krig. Känns det viktigt? Ja, det gör det. Det är viktigt att kunna hjälpa till att försvara sitt land. Det är totalt 30 flyglottor som är på kurs i underrättelsetjänst på Bråvalla flygflottilj F13 och lika många ungdomar som ska lära sig mer om vårt försvar. Flottiljen ska läggas ner men frivilligverksamheten består. Ja, ju färre människor som engageras i försvaret, så är rent obligatoriskt genom värnplikt och så vidare och neddragning av krigsförband, det gör ju att man måste ha ett stort engagemang för försvaret i hela Sverige. Och då är frivilligverksamheten mycket viktig. Vi får testa på lite allt möjligt som man får göra om man gör lumpen i början. Vi har skjutit K-pist och sen har vi flugit nu. Segelflygplan har vi också flugit. Skjutit K-pist? Ja. Var det kul? Ja, det var jättekul. Känner du dig trygg med det försvar vi har idag då? Ja, det gör jag. Faktiskt. Ja, jag är med. Och så vädret för imorgon. Växlande molnighet i huvudsak. Uppehåll 16-20 grader. Och på Gotland soligt, möjligen molnigare framåt kvällen och 20 grader.